I vilken stad spelar ishockeylaget Djurgården sina hemmamatcher? Göteborg, Karlstad, Malmö eller Stockholm? Jag kan den här. Kan du? Ja. Jag kan inte den. Nej, det är klart att du men kan. Jag är inte så sportintresserad. Jag är väldigt bra på andra saker. Ja. Min sport har inte riktigt blivit min grej. Du hoppar över sport alltså. Ja, så då kan ju Margot här svara. Sportspecialisten Margot. Men jag skulle då utan tvekan säga det Stockholm. Vad tur att du kan lämna över sportfrågorna till Margot. Vi får väl se. Ja. Stockholm är rätt svarat. Ni har 2000 kronor. High five. Bra. Det gäller att vara glad för det man kan. Ja, precis. Fortsätt med det.